Här kommer 10 idiomatiska uttryck. Men vad är ett idiomatiskt uttryck? Jo, det är en fras eller ett fast uttryck som skiljer sig från vad man egentligen säger. Om man säger att man drar alla över en kam, så drar man inte en kam över alla, utan det betyder någonting helt annat. De här uttrycken är ofta kulturellt betingade. Idiomatiska uttryck kan vara en del av vardagligt tal och det kan vara svårt för de som inte är födda i landet eller för nybörjare att förstå dem, eftersom de följer ingen logik i språket. På engelska till exempel så säger de "It's raining cats and dogs". Det regnar katter och hundar. Det fattar man ju att det inte gör. På svenska finns det otroligt många idiomatiska uttryck. Och nu ska jag ta upp 10 av dem med exempel. Jag lägger manus till den här filmen så att ni kan kopiera och öva i första kommentaren på YouTube. Inte i beskrivningen, för där får det inte plats. Men i beskrivningen så hittar ni länkar till alla mina spellistor. Okej, då kör vi! Den första som jag tänker gå igenom är kasta in handduken. Nej, man tar inte en handduk och kastar in den någonstans. Utan det betyder att man ger upp eller känner sig besegrad. Och jag har några exempelmeningar. Efter flera misslyckade försök att laga bilen bestämde sig han för att kasta in handduken och ringa en mekaniker. Det betyder alltså att han gav upp. Han orkade inte längre utan han ringde en mekaniker. Här kommer en till. När deras företag gick i konkurs kände sig grundarna tvungna att kasta in handduken och söka nya möjligheter. Studenterna kastade in handduken när de insåg att de inte skulle hinna klart med projektet i tid. Efter att ha förlorat flera viktiga matcher i rad övervägde laget att kasta in handduken för säsongen. Han hade försökt lösa det komplicerade matematiska problemet i timmar innan han till slut kastade in handduken. Ja, det var några exempel på kasta in handduken. Nu kommer ett till. Bita i det sura äpplet. Det innebär att man gör något obehagligt som man inte kan undvika. Man måste göra det. Man biter i det sura äpplet fast man kanske inte vill. Här kommer några exempel på bita i det sura äpplet. När hon insåg att hon hade gjort ett misstag på jobbet fick hon bita i det sura äpplet och be om ursäkt till sin chef. När bilen gick sönder under semestern fick de bita i det sura äpplet och hyra en bil istället. När hon insåg att hon inte hade fått tillräckligt många poäng på tentan på provet så fick hon bita i det sura äpplet och göra ett omprov. Där hade vi några exempel på bita i det sura äpplet. Nästa idiomatiska uttryck är ta tjuren vid hornen. Och det betyder att man tar itu med en svår uppgift på en gång. Här kommer några exempel. När företaget stod inför en stor kris var chefen tvungen att ta tjuren vid hornen och genomföra drastiska förändringar. Trots sin rädsla för att tala inför folk tog han tjuren vid hornen och höll en imponerande presentation. Efter flera år
tog han till slut tjuren vid hornen och löste den långvariga konflikten med sin bror. Trots att de var nervösa inför att flytta till ett nytt land bestämde de sig för att ta tjuren vid hornen och börja ett nytt liv. Det fjärde idiomatiska uttrycket, gå som katten kring het gröt. Det är att man undviker att komma till saken eller att man undviker att prata om någonting. Och här kommer några exempel. Under mötet gick de som katten kring het gröt innan någon vågade ta upp den verkliga frågan. Istället för att konfrontera problemet direkt gick hon som katten kring het gröt och undvek ämnet. Trots att de visste att en lösning behövde hittas gick de som katten kring het gröt och undvek att ta några beslut. Nummer 5, slå 2 flugor i en smäll. Det är att man uppnår 2 saker med en enda handling. Okej, här kommer några exempel. Genom att ta cykeln till jobbet slår han 2 flugor i en smäll. Han sparar bensin och han får motion. Om vi kombinerar affärsresan med semester kan vi slå 2 flugor i en smäll. När de installerade solpaneler på taket slog de 2 flugor i en smäll genom att sänka sina elkostnader och bli mer miljövänliga. Nummer 6. Spika något. Då bestämmer man någonting slutgiltigt. Här kommer några exempel på spika något. Man tar inte en hammare och spikar något. Efter många diskussioner spikade vi äntligen datumet för våran semester. Efter flera möten kunde de till slut spika budgeten för nästa kvartal. Efter flera veckors sökande och visningar lyckades de äntligen spika köpet till sitt drömhus. Nu kommer nummer 7, gråta krokodiltårar. Det betyder att man visar falska eller överdrivna känslor av sorg. Man fejkar att man är ledsen. Efter att ha blivit påkommen med händerna i kakburken försökte barnet gråta krokodiltårar för att undvika straff. När hon blev konfronterad med sina lögner fortsatte hon att gråta krokodiltårar i ett försök att undvika konsekvenserna. Trots att han var ansvarig för problemet fortsatte chefen att gråta krokodiltårar och skylla på andra. Inte bra. Nummer 8. Ha en räv bakom örat. Det betyder att man är slug eller har en hemlig plan med det man ska göra. Exempel. När han kom in på mötet med ett självsäkert leende visste jag att han hade en räv bakom örat. Efter att ha sagt att han inte visste någonting om festen såg jag på honom att han hade en räv bakom örat. Trots att han sa att han inte hade planerat något kunde jag känna att han hade en räv bakom örat. Det innebär alltså att man har en helt annan plan än vad man försöker visa. Nummer 9. Sätta sig på sina höga hästar. Det betyder att man beter sig lite överlägset, lite nedlåtande. Exempel. Efter att ha fått en befordran började chefen sätta sig på sina höga hästar och behandla sina kollegor nedlåtande.
Trots att de bara hade vunnit en tävling började laget sätta sig på sina höga hästar och tro att de var oslagbara. När han hade köpt en lyxbil började han sätta sig på sina höga hästar och bete sig nedlåtande mot sina vänner. Trots att han bara hade en liten framgång började han sätta sig på sina höga hästar och skryta om sina prestationer. Nu kommer vi till nummer 10. Sista idiomatiska uttrycket för idag. Dra alla över en kam. Det betyder att man generaliserar eller att man behandlar alla på samma sätt utan att ta hänsyn till individuella skillnader. Här kommer exempel. Att säga att alla politiker är korrupta är att dra alla över en kam. Det är orättvist att dra alla över en kam och säga att alla tonåringar är bortskämda. Att säga att alla invånare i ett land är ovänliga är att dra alla över en kam. Här har vi alltså 10 uttryck, idiomatiska uttryck med exempel som gör att det kan vara lättare att förstå. Det var allt för idag och jag hoppas att ni har druckit lite kaffe när ni har lyssnat på det här. Och att ni kanske har hört alla fåglar som kvittrar här i bakgrunden. Vi ses på söndag klockan 12. Söndagsfika och språkpromenad. Ni kan även gå med i min Instagram Svenska med Marie eller min Facebook Svenska för nyanlända. Tack för idag. Vi syns i nästa film. Hej då!